värmen har ju gått uppåt i vindsutrymmet som är på flera hundra kvadrat. Och där har det då brunnit länge. Det är ju konventionell håltagning. Vi använder räddningssågar, vi använder kapar. Vi spränger några hål för att avlasta, för att få ut brandgaserna. Det här är inte den första konstiga konstruktion som vi stöter på. Jag tycker vi gör det på i stort sett varannan brand. Många av mina manskap på mig själv, vi var sånt vi måste se på klocka och dato och lurade på om vi hade övelse, men det var det vi inte. Vi gick in akt där på skuta i tredje etage. Och då var det att gå ned två etager. Så det blev en ganska lång angreppsväg. Vi hade med oss IR-kamera. Och det var väldigt lite hjälp inne i skipet, för alla flatorna är så uppvärmade. En lastbil med 25 ton ammoniumnitrat var på väg norrut när den plötsligt mötte en personbil på fel sida av vägen. Lastbilen fick sladd och körde av vägbanan. Lastbilens dieseltank och däck fattade eld, men föraren lyckades ta sig ut med lindriga skador. Bildelar, jord och sten slungades upp till 500 meter bort från explosionsplatsen. Ytterligare en bilist dödades av ett stenblock som träffade honom i huvudet. Det här är ju ett sätt att satsa på kåren där vi har problem med att få upp folk. Och där vi har tagit bort rökdykning och tagit mindre bilar. Det är klart, i den stora industribranden så blir det ju svårt på de här små enheterna. Men vi är ju liksom dimensionerade för fler familjshus och bilolyckor och såna här saker. Man är ju lite lätta kavalleriet nu. Man är snabbt ute och kan påbörja någonting. Det är en fördel. Sen kan det vara, man är ju väldigt ensam när man kommer ut. Så det är klart. Jag är med och gör det som de gör om dagarna. Tvätta slang, prova bilarna och sen på eftermiddagen så har de övningar. Det är jätteroligt. Det här trivs jag. Det här är ju, ingen yrkesutbildning, utan det är en studieförberedande utbildning som vi genomför. Ungefär 30-40% av eleverna går vidare inom specifikt de här blåljusyrkena. De går alltså läsa till sjuksköterska eller också blir de direkt till räddningstjänsten och SMO-utbildningen.